Förhoppningsvis händelsefri rotestart där Har vi jag. några fler än vi som är inne och tittar? Vi var fyra personer när jag kollade senast, inklusive en som dök in under landningen. Han tyckte om att Harryn hade en funktion att fälla bränsle som man automatiskt kom ner i rätt vikt. Unvain. Ja, det här var sist förra starten, eller sista Alltså, starten. TacQ är ett fantastiskt verktyg att Unvain, därför att när man använder det så kan man, som du ser här, se allting som finns på kartan. Jag använder den till min Red Flag-serie på YouTube till exempel för att gå igenom vad som fungerade och vad som inte fungerade. Jag betraktar mig inte som någon slags expert på området, för att tilläggas, men i alla fall så. Så här har vi då själva anflygningen mot fientligt område och de vänliga grupperna här. Scenariot vi spelar i en pågående kampanj. Så det här, vilket uppdrag i ordningen är det här egentligen? Nummer 9. Ja, alltså vi har flugit 9 uppdrag av de här och vi kallar oss då för 37:e stridsflygsdivisionen, vilket faktiskt kommer sig av den enighet vi fick under de här flygningarna. Vi kallade oss inte riktigt för en flottilj innan dess, utan vi hade mest kul med det hela. Här har vi jag och Airfix på rak kurs och så har vi 3 stycken L39 rakt framför oss. Det intressanta av oss att ingen av oss verkade se dem. Alltså verkligen inte, utan vi har liksom en flight på fyra. Men de är rätt små och Ja, så men är vi rätt ändå, det högt upp också. känns ändå så att vi borde ha sett dem. Sen så har vi då konvojerna här nere. Nu ska jag bara sakta ner lite till dubbel hastighet bara istället för 10 gångers. Och här har vi då en infernalisk dykning där jag väljer. Ja, vänta, det där var lite roligt. Vi ska spola tillbaka lite. Jag och Airfix gick på helt olika mål. Airfix dyker ner mot den andra konvojen här. Jag har precis gått inverted och ser helt plötsligt vart jag ser fienden någonstans. Och jag kommer ihåg att vad jag såg var egentligen inte fienden, det var gatlyktorna. Det var fortfarande morgon när vi startade nämligen, så jag såg gatlyktorna. Så jag förväntar mig inte att en enda raket jag skjuter här kommer att träffa. Dessutom ligger jag i en väldigt konstig vinkel. Nej, jag sköt faktiskt mot själva konvojen, så där fick jag åtminstone någonting rätt. Men jag var väldigt orolig över att, precis efter att jag hade anfallit, att mina raketer skulle gått på gatlyktorna. Det är väldigt intressant faktiskt. Jag förväntade mig inte det alls. Det är en sån där fin sak man lär sig av TacView. Sen så har vi fortfarande L39 här som ingen av oss av någon anledning ser. Och våra egna MIG-plan har ju redan stuckit hem. De verkar inte tycka de var värt sin tid. Vision och Iko har gått in mot den andra konvojen medan jag fortfarande anfaller den första. Och här så anfaller ju jag då lyktorna. Det finns ingen grund i verkligheten liksom. Där fick ni lyktorna. Där fick ni lyktorna. Där fick ni för att ni spelade julmusik liksom. Eller för att ni påminner om Och en julen. segerroll också för alla förstörda gatlyktor. Yes, här någonstans börjar jag inse att det finns några L39 i det området. Så vi ska väl speeda upp lite här. Och jo, där bryter två av L39 av, men här har inte jag sett dem. Jag har inte sett dem i det här läget, men L39 bryter av oavsett. Jag vet inte riktigt anledningen till det, men två L39 stannar fortfarande. Så där inser jag att L39 är i området. Och dessutom att de inte verkar göra några undanmanöver. Ja, Greta Thunberg kommer vara stolt över mig. Elförbrukningen i fiendeland är nere med någon halv procent. Så vi lägger oss rakt bakom L39 här.
Notera solens läge nu. Solens läge finns nere i Tacky. Och Robot 24J, som det skräp det är, tycker att solen är en mycket bättre värmekälla att gå på. Så det blev inte en träff där. Okej. Airfix får för övrigt ursäkt att jag inte tittar på hans bedrifter nu här, men Airfix och Ico anfaller sin då. Och än så länge går allting hyfsat bra med att fienden inte vet att jag är där. Och här börjar L39-erna dessutom göra undanmanöver. Rätt skarpa undanmanöver också. Och här måste jag avbryta för att inte få kompressorstall. Vi speedar upp lite till. Så frågan är vilken av L39... Sen så verkar en av L39-erna fortsätta gå mot vårt luftrum då. Jag går in bakom. Robot iväg. Träff. Nu kan vi faktiskt byta till Airfix ett litet tag här. För Airfix hade ju sin lilla luftfight här också. Med en L39 där. Ja, det var mest frustration. Så det han svänger in, hamnar i relativt bra läge här bakom. Kanske lite för nära. Och det... Jag vet att... Jag står ju nästan still i luften, va? Där var det verkligen snabbt förbi. Det måste vara att din dator hackade till. Jo, men det gjorde det. Den hackade till precis när jag låg bakom där. Så jag trodde jag skulle flyga rakt in igen. Alltså på Tacrion ser det nästan ut som du gjorde det. Men som tur var så registrerade nog inte mjukvaran det. Så sen så har vi Airfix kurvstrid här. Som är väldigt intressant att beskåda. Missade jag en nedskjutning här? Eller har jag bara tappat syn? Jag tappade bort honom. Sen hade jag... Vision i ryggen också. Alltså, kolla bara hur mycket spår det finns i luften här ovanför oss. Alltså. Och jag ska villigt erkänna att jag var lite rädd att jag kanske skulle få en Robot 24 i rumpan. Yes. Där hade vi nedskjutningen. Nej, det var inte en nedskjutning det heller. Men du såg vart han var i alla fall. Ja, hur många... L39 sköt vi ner? Två. Ja, då... Jag tror inte vi sköt... Du och jag sköt ner en var. Ja, jag sköt ner den också. Okej, okay. Då ska vi se i listan här. Här har jag honom. Ja, det bekräftas vänta att... Vänta på en klockren låsning och så iväg. Där kom Vision och försökte stjäla din kill. Visions Fox 2 där var riktigt farlig. Alltså, vi har inte haft... kan du backa tillbaka och kolla var Vision var när han sköt den? Och var jag var? Vision var där. Ja, du ligger absolut i farozonen. Ja, verkligen. Ja. Som tur var så hade roboten redan slutat att spåra. Så nu ska vi flyga hem dig väldigt fort här nu. Så kan vi byta till Mr. Bomb. Som redan står på plattan. Får lite mer. Vi textar ut igen för nästa del av uppdraget. Ja, just det. Och här är här... Vision redan. Ja, vi behöver inte diskutera. Det. Nej, det behöver inte. Så här har jag då laddat om med fallskärmsbomber. Med tanke då att om de nu flyger i en fin rad så är det ju jättekul att fälla på en jättefin rad. Hög mod går före fall, säger ju bara. Så vi fortsätter med, vi flyger tillbaka till målområdet. Målområdet låg faktiskt väldigt tillgängligt till. Det var relativt enkelt att flyga hem och ladda om. Så här går jag ner på lågan för ett låghöjdsanfall. Och
Här vet inte jag riktigt var fienden är någonstans, men de befinner sig i alla fall här vid fabriken, fortfarande vid en böjning i vägen. Så jag tänker sakta ner till ungefär halv hastighet här nu. Här skjuter de järnet i hopp om att störa mitt anfall. Och till min... Här har jag inte fältbomben ännu. Utan jag gick in för att veta vart de var. Och sen så tänkte jag att nej, men jag väntar till och ser om jag kan få dem att vara på raksträckan. Men här, jag blev otålig och tänkte att nej, men de är tillräckligt mycket på raksträckan nu. Så jag går väl jag går in på anfallet här. Och här gör jag två fel. För det första hade jag inte ställt in QFI. Och för det andra hade jag inte ställt in bombernas spridning. Och för det tredje hade jag inte låtit farten bygga upp tillräckligt mycket för att för att... Sen så tror jag också att det kan... den där bombträffen såg mycket bättre ut på TacViewen än vad den gjorde i... Jag var rätt övertygad om att hela bomblasten hade missat. Och att allt hade fällts bakom. Nej, men sista tredjedelen gick in på... Ja, det är ändå en tredjedel mer än vad jag väntade mig. Så det... Men spridningen var också inte så där jätterolig. Men det verkar inte som att det var någon som direkt tog någon större skada, va? Eller? Nej, det blir ju så när man fäller splitterbomber mot befransrade mål. Liksom. Eller sprängbomber i det här fallet. Sen så har vi Airfix som tar väldigt i akt att anfalla. Jag ska ta honom i listan bara. Ja, jag fick inte heller någonting. Ja, vi ser ju i alla fall vad... Du fick en träffar i alla fall. Problemet med BK90 är att vi inte vet exakt vad de här målen är. Och man måste programmera in en waypoint för BK90. Ja, och BK90 är, om du vet vart målet är någonstans, så är BK90 överlägset. Det finns ett uppdrag i Red Flag-kampanjen till exempel, då du anfaller ett stationärt mål där jag är fullständigt arg över att vi använder BK90 istället för eller att vi använder Robot 05 istället för BK90. Så här flyger vi tillbaka till basen återigen, landar, fyller på allt. Jag tar över som tillfällig flight lead. Egentligen så flyger jag tvåa som flottiljens vapenofficer. Men på grund av att Airfix har skadat flygplan då, så tar jag över. Du fick ju ta över redan innan. Det var ju under starten jag skadade kärran där. Okej, men i alla fall så. Nej, men så om du anfaller en rörlig konvoj, då är det attackraket eller robot 75 eller möjligtvis bomber du vill använda. För jag skulle inte säga att bomber är det bästa verktyget heller för den delen, utan jag skulle snarare säga att bomber är okej, men ska du verkligen slå hål på saker och ting som Iko verkligen gjorde under det här uppdraget, då är det verkligen attackraket eller robot 75 som gäller. Ja, alltså av de oguidade vapnena så är det ju attackraketerna. Oh. Finns ju i en pansarbrytande version som vi använder idag. Och kan det flytta TacView-fönstret? Ah, ja. Så då flyger vi tillbaka in och... Jag påbörjar ytterligare ett anfall. För är det någonting som vårt tidigare anfall gjorde bra, så är att vi har delat upp den främre konvojen i två. Den främre delen befinner sig här borta och är relativt oskadad. Men den andra delen befinner sig borta vid fabriken fortfarande. Och där är det fullständig raksträcka. Så här skjuts det lite på mig igen. Samtidigt som jag försöker hitta den rätta vägen. Det vill säga vägen där fordonen befinner sig. Och de befinner sig då här framme främst. Men även här omkring. Vi får se vilken av dem jag faktiskt fällde mot. Jag skulle gissa att jag fällde mot den främre så här efterhand. Ja, det gjorde jag också. Ja, för det är det. Andra halvan av pansarförbandet.
Och där har vi visserligen kanske 5 bomber som inte träffar, men resten är liksom bara fullständig. Ja, fick du i alla fall några mål? Ja, vi kan faktiskt ta om det där. Så som du fick det stycken. Alltså jag totalt fick jag ju 3 stycken förstörda markfordon. Och jag tror att åtminstone 2 av dem kom från den här bombvändan. Och när det kommer till bomber så föredrar jag alltid, alltså verkligen alltid, att använda high drag-versionen. Jag är inte så bra med low drag. Sen så har vi Iko här, som just nu befinner sig ovanför. Så här Iko, kan vi spola fram lite så kan vi... Vi ska faktiskt spola tillbaka lite, för det där gick lite väl fort där. Ska Iko få visa för oss hur man faktiskt anfaller perfekt med attackraketer? Jag vet inte om det här anfallet var perfekt. Det vet inte jag heller, men det var bättre än mitt i alla fall. Så är det någonting jag lärde mig idag, så är att man kan faktiskt avfyra. Jo, men det där var perfekt. Det var 100% träffbild. Jag lärde mig faktiskt idag att man kan anfalla raketvis med attackraketkapseln och inte upp till 4 stycken i taget, beroende på hur många kapslar man laddade. Det kände inte jag till, och det är någonting jag verkligen önskar att jag kände till under min flygning av Red Flag, därför att då hade jag kunnat dröja lite under över målet då och faktiskt få in några fler pansarträffar på 10:e uppdraget i Red Flag. Istället så bommade jag iväg allt och fullständigt missade och drog ut för jag var rädd för SU-30. Men i alla fall. Så sen så har vi då Airfix raketanfall, och så Iko kommer in här igen mot huvuddelen av konvojen. Där, det är svårt där, att skjuta från sidan så här, alltså. Ja, det är ju det. Men jag tycker ändå att du fick ett gott resultat trots det faktiskt. Ska hitta Airfix i listan också. Jag vet inte om du har skjutit dina raketer här. Jo, du har väl. Jo, jag har nog skjutit. Jag har nog några stycken kvar, för jag går in mot den här andra konvojen och skjuter sen. Här har vi i alla fall ditt sista anfall. Näst sista anfallet. Och som sagt, även du skjuter liksom salvevis. Och det är intressant, för tidigare har vi inte skjutit salvevis överhuvudtaget. Så det var en ny erfarenhet för oss alla. Vi är liksom vana att bara dra iväg alla våra arax och sen sticka. Men hade jag flugit om det här uppdraget hade jag nog laddat Robot 75 Maverick. Det hade nog känts bättre att bara liksom... lassa 4 robotar, dra och sen faktiskt få valuta för dem. Men vi hade inga Mavericks, vi har skjutit upp dem. Men Oliver North kan väl skaffa fler? Ja, men han har inte kommit med nya. Har han åkt fast igen? Har amerikanska pressen skrivit historier om honom? Precis. Ja, vi får se. Jag tror att om du säger att du gör nog ett anfall till. Vi får se. Ja, för nu ser jag ju de här komma ut i skogen här. De här infanterikärrorna. Så nu går jag in igen mot dem. Alltså hade jag vetat att det var minoritetsstridsvagnar så hade nog bomberna varit effektivare mot dem. Men de ligger å andra sidan inte i en rak linje. Så. Såg du det där? Det var en träff på dig. Alltså, fick jag ett hål i kärran? Ja, det verkar inte bättre. Vi ska sakta in lite. Ska vi se. Jo då. Där har vi det. Alltså, många hål också. Det var några av kulsprutorna från T-72 och de verkade få in träffarna. Men finkalibrig eld i den. Jag slog ut en stridsvagn i alla fall. Japp. Och sen så är det hemflygning med ditt skadade ben, så att säga.
Och någonstans här vid landningen så var det väl där du kom in. Med Ikos snortäta formation där. Och eftersom TacView på vissa servrar... Nej, alltså vi flyger lite fan allt möjligt. Men just nu så är det på senare tid så... Det började med att jag hade skrivit en red flag-kampanj som i princip bara var rule of cool. Där vi flög bara 6 stycken uppdrag som... Har du pausat nu uppspelningen eller? Nej, den är slut. 10 minuter innan, du vet. Aha, okej. Okay. Som jag förklarade för Unvain att tack på kan vissa man bara stänga av. Jag kan inte stänga av strömmen för jag pratar ju fortfarande med Unvain. Ja, förlåt, jag menar den här 10 minuter TacView, den kan man ju stänga av. Ja, den kan man stänga av. Vet inte var stänger jag av den någonstans? Jag vet inte riktigt, men det kan man göra. I alla fall, vi flyger inte ut i slutande AIS-37 utan jag skulle väl säga att Erik och eller Airfix och IK flyger ju alltså mer F-18 om det kommer till multiplayer. Men på senare tid så efter att vi gjorde den här lilla red flag-kampanjen då så ville Erik skapa en liten kampanj som vi kunde flyga över flera uppdrag då. Och det blev Operation Surströmming, vilket det är vi flugit då. Om du vill se våra videos från tidigare evenemang så är det Operation Surströmming. Jag ska länka en playlist faktiskt. Kommer vara lite egoistisk och bara länka till min egen. Jag tror jag får helt enkelt få samla alla våra... Sådär. Där har du i alla fall. Jag ska försöka få in så många av Eriks videos där också. Så ska jag försöka... Eller Erik, har du en egen playlist med... Ja, jag har ju en egen YouTube-kanal med playlists för... Yes, jag ska hitta... Jag har glömt bort vad det heter på... Dörrkött. Jo, där hade vi dig. Så Erik gör ju också videos, så honom har det där. Jag ligger dock lite efter på grund av att jag har gjort kampanjen också. Yes. Men det kommer, det kommer. Jag tror att jag hittade fel kanal. Jag hittade bara en video från Arma 6 år sedan. Ja, nej, då var det nog fel kanal. Testa och sök på mitt namn då. Vi söker Erik Gustafsson Viggen. Där hade vi. Så du får en korrigerad länk. Där hade du den bättre länken till Airfix då. Sen så ska du få Newsoft 5 byggen. Så det blir rättvist. Och så i playlisten till som jag lade upp då så har du också våra Twitter-handle som det skulle vara intressant. Men nu är det fan dags att sova. Klockan är fan 11 och alla utom jag ska väl jobba imorgon. Så toodles, yeah, mina vänner. Godnatt. Tack för att du hängde på, Unvain. Hoppas att se dig igen.